Vi hoppar. Hopp. Ja. En gång till. Så gå till pappa och hoppa. Hoppa där, Elias. Vet jag att du kan. Åh, det är jag. Det tar sig. Där bordskanten. Hopp. Kom igen då. Oj. Oj. Visa ett riktigt hopp. Jag tror jag hade min hand där. Ska du ställa dig där borta? Så, hoppa då. Hopp. Åh, bravo! Snart är det det enda du gör sen, va? Hoppar dig ifrån. Oj. Bravo! Oj. Kille.